du och jag har ju gemensamt att vi båda gjorde entreprenörsgrejen när det var som mest inne. Alltså att det slog igenom. När du och jag började så var det ingen som skulle bli entreprenör. Nej. Och när du och jag var halvvägs igenom, liksom 10 år in, så var det sådär, varenda jävla nisse som pluggade Handelshögskolan skulle bli entreprenör istället för att jobba på McKinsey. Så här, det var, hände på väldigt, väldigt kort tid till att det var obskyrt, och entreprenör betydde typ att du jobbar i byggbranschen, till att så här, vi ersatte att man skulle bli, om man skulle ha det här, jag ska bli astronaut eller jag ska bli rockstjärna, skulle var jävla unge bli entreprenör. Och du och jag var en del av den förändringen. Det gick under någon period, jag kommer inte ihåg exakt vad det var, så gick det från att säga, 15% av de som pluggade Handelshögskolan i Stockholm ville bli entreprenörer, till att 60% sa att de ville starta företag. Alltså, så här, det var en jätteförändring. Jag kommer inte ihåg exakta siffror, men det var där runt, bara på 3-5 år. Så otroligt, så här, total flipp liksom. Och den tråkiga änden av det här, det är ju så att vi som är entreprenörer vet ju att it's a numbers game. Alltså det är ju liksom 9 av 10 businesses kommer ju inte funka liksom. Och det då beror det ju på, om det är ett numbers game, hur många bollar har du att kasta på den här burkpyramiden innan du är i konkurs liksom. Men jag håller inte med helt där att det är ett numbers game. Alltså statistiskt på det stora så blir det ju det. Men det är ju också framförallt ett mindset. Alltså om du ger dig fan på att inte ge upp, så förr eller senare absolut. Så kommer du ju att komma någonstans. Jo, men då 9 av 10 är inkluderat alla de som ger upp. Ja, men när du har gett upp där, då har du ju fortfarande misslyckats så här, med den processen. Och om det då är 9 av 10, då spelar det inte så stor roll vad som är anledningen. Utan vad som händer är att vi uppmuntrar och hyllar ett ideal som väldigt många inte kan gå nå upp till. Som väldigt många inte kommer få chansen att nå upp till. Och det beror delvis på inneboende förmåga, men det beror också väldigt mycket på förutsättningar. Alltså, jag har turen att jag har vetat att jag har alltid haft ett tak över huvudet och mat på bordet. Det finns ingen nivå av hur mycket jag kan misslyckas som tar ifrån mig det faktum att jag kan alltid flytta hem till mamma och pappa och de skulle ta hand om mig och föda mig. Det är en jädra lyx. Och att kunna kliva in i entreprenörskapet från den hållet jämfört med att okej, my life's on the line. Det är väldigt olika, och vi pratar inte riktigt om det när vi säger alla ska bli entreprenörer. Så ja, du har entreprenörerna som lyckas, och det finns frigörande i det, och jag är jättelycklig över alla de saker jag har fått uppleva sådär. Men sen så nu står vi ju här liksom 10 år senare. Och vi har ganska många i din och min generation, lite yngre, som fortfarande aldrig haft ett riktigt jobb, som har gått ut i en typ av egenföretagarjakt där man är längst ner på näringskedjan, och där egentligen företagandet egentligen bara betyder obefintlig anställningstrygghet. Det betyder inte frihet som det gör för dig och mig, utan det betyder tvärtom, att du inte får trygghet och därför blir ofri. Och du har valt att satsa på en business istället för att köpa en lägenhet. Så står du där, så är du 35 och har fortfarande hoppar mellan andrahandslägenheter. Och det är ju en väldigt stor, och det märker man ut i sociala medier nu, att det är en väldigt stor grupp som försöker nås med olika typer av liksom, kurser och knep och hur du liksom bygger. Alltså det är så här, man själv som har varit med liksom säger så här, okej, bra, alla vill att du ska tjäna 1 miljon i månaden recurring revenue och här är liksom the game plan för det. Ja. Och de stöttar man ju på. Det blir fler och fler. Absolut. För att folk vill köpa sig in i den här drömmen. Men det är så, jag vill bara slänga ut att liksom alla företagsbyggnationer som jag har varit involverad i, så har det ju tagit minst 3 år innan man har kunnat ta ut en lön. Ja, precis. Och det tycker jag är bara liksom en bra ingångstanke att ha när man startar bolaget. Det är så här, man kan inte starta
i 3, 6, 12 månader och förvänta sig att shit, nu blev jag miljonär. Nej. Man kan ha tur. Man kan ha en rik kusin som har kontakter, fine. Men för oss andra. Och så har du den här pyramidspelsaspekten av det här Get Become a Millionaire. Sättet du ska bli miljonär är genom att lära andra att bli miljonär. Ja, exakt. Ja, det är och hur stora. tjänade du pengar? Hur blev du miljonär? Jo, jag lärde andra att bli miljonär. Alla ska sälja en leadsbok på LinkedIn. Ja, men precis. How to write a book about writing a book about how to writing a book. Ja. Alltså så här, det blir bara meta-grej liksom. Nej, men jag tycker mycket av affärscontent riktat mot den målgruppen är ju formulerat på det sättet. Ja. Liksom, gör det här och ska man lyssna och så lyssna. Men det är liksom, de säljer sin grej. Ja. Och de bygger upp sitt personal brand. Så att låt oss komma in lite från sidan då och så att säga, jag tjänar ingenting på det här, jag gör det här för att jag vill bidra på mitt sätt. Liksom. Jag känner jag en viss skuld, tror jag. För att jag var väldigt, väldigt entreprenörsevangelistisk för 10 år sedan, för 15 år sedan. Men hur kom det sig? För att det var min identitet. Det var ju min väg till frigörelse och den funkade för mig. Och då tänker ju jag som 25-åring, om det funkar för mig så funkar det för alla andra. Men det finns ingen medvetenhet om liksom både det privilegier i form av intelligens och liksom genetiska förutsättningar, att jag är ganska utåtriktad, charmig, karismatisk och får mycket gratis, som inte betyder att jag handlar om att jag gör bra business eller bra bolag, utan bara folk tycker jag är trevlig och gärna vill därför anlita mig. Alltså så här, den aspekten, eller det faktum att jag växte upp med trygg familj och pengar i så här. När jag slarvade med att spara undan för momsinbetalning, årsmomsen, mitt första aktiebolagsår, och insåg att jag ska betala in 80 000 som jag inte har. Då fick jag låna det av mamma och pappa. Så här, det är en jävla lyx liksom. Och det hade inte jag någon ödmjukhet kring hur mycket gratis grejer jag hade. När jag står där på scenen på gymnasieskolor och säger yeah, entreprenörer, ni kan följa era drömmar. Wow. Alltså... Men för du, när vi snackade lite grann senast, fan var det? Var det innan sommaren, va? Ja. På den här MKP efterträffen. Och du berättade ju lite grann om att du hade haft en relativt hård ledarstil och sen så hade du på något sätt förändrats i det. Kan inte du berätta lite grann om liksom, hur du var och vad det var som gjorde att du förändrade dig och varför? För det första så vill jag inte skryta med att jag har förändrat mig. Jag gör fortfarande de här misstagen. Där jag är lite för hård och inte riktigt tar in den emotionella aspekten av hur mina ord kommer landa när jag levererar kritik eller feedback. Och inte så här, inte agerar på ett sätt som är produktivt för att få en annan person att växa och kunna göra bättre. Kan vi få ett exempel? Någon som jobbar med sociala medier åt mig publicerar någonting som inte är bra. Och som inte är okejat ordentligt. Och som inte är som det rör ett känsligt ämne liksom, som vi skulle inte gjort på det sättet sådär. Och där jag inte börjar utifrån, men så kan man vara alla de strukturella aspekterna där mitt brist på ledarskap och mitt brist på struktur har gjort att vi har hamnat i en situation där det här händer. Och det handlar inte om
övervakning och jag ska ha godkänt alla. Men någonstans så har jag byggt en organisation där vi inte riktigt förstår varandra. Det saknas någon typ av vägledning, riktlinjer, Ja, precis, värderingar precis. där någonstans. Så. Och där jag går direkt till skuldbeläggande. Så här, det här är idiotiskt. Så här, och jag, utifrån mitt perspektiv med liksom all kunskap bakom, men det är klart du inte kan publicera det här. Men, och då kommer det in då, så att ja, men det sättet att leverera kritik ökar ju rädslan för att göra fel. Och om jag ökar rädslan för att göra fel, då kanske man gör större fel istället. Så här, man vågar inte checka in med de små felen, för det tar energi. Alltså bara, hur tycker du om det här? Vad tycker du om det här? Så här. Om man är rädd för den här negativa feedbacken. Och då kan man ju spola tillbaka bandet så här. Kan det faktum att jag kommunicerar på detta hårda sätt vara anledningen att den här posten kom från första början? För att personen i fråga vågade inte checka in ordentligt med mig och bad inte om tillräcklig feedback på vägen på grund av rädsla att bli sågad. Just det. Det är som en höna och ägg i ett paradox där på något sätt. Ja, precis där. Så att liksom när jag sitter och reagerar i affekt på det här som är så jävla dåligt, så är det ju jag som har satt mig i den situationen genom att reagera i affekt. Alltså, så att jag sitter där och bara liksom göttar mig i min egen ilska som beror på min egen ilska som jag inte tar ansvar för. Alltså, så här, mina egna dömanden. En mänsklig felaktig loop där. Ja, men precis. Ja, och där kan man ju halka in. Och jag kan ju bara säga till mitt team att liksom, om ni vill ha min feedback, så grabba inte tag i mig på måndag förmiddag. För att då har man liksom allt det här som man själv har gått och tänkt på över helgen som man ska ta hand om, medan de andra har kanske förhoppningsvis vilat ut. De här grejerna är superprio att göra på måndag. Och så, vad tycker du om det här? Det är så här, då kan man få superrak och kort feedback. Men säg att de här två ämnena vi har pratat om precis hänger ihop. Förklara. Att idén om att varje människa är en hjälte som ska gå sin egen väg och klara allting själv är också det som jag projicerar på människor runt mig, som gör att jag tycker att du ska fan klara dig själv och jag ska inte behöva hjälpa dig och jag ska inte stötta dig och sådär. Och ilskan som jag känner mot det är också så här, mot ett misslyckande, är ilskan jag känner mot mig själv för att jag kanske inte lyckats med alla det här jag skulle bli och det som jag propagerade och sa att jag skulle och alla mina drömmar och allting sånt där. Och hela den dynamiken går hand i hand med den här fullkomligt individualistiska världsbilden som jag har tutat i mig själv och tutat i andra. Får jag bara backa tillbaka till när du startade din entreprenörsresa. Hade du någon koppling mot Amerikat där? Att du inspirerades eller besökte? Eller? Absolut, ja. Jag var sommaren när jag var 16, mellan 1:an och 2:an, så var jag datatekniker på Manhattan över sommaren. För det känns lite som att 1999, vi var mitt i millenniumbuggen och jag sprang runt på företag på Manhattan och sa hello, my name is Gustav, I'm here to fix your computers. Snyggt. 16 år. Ja, men det känns lite som, och jag snackade med Holknekt här om veckan också, om just att många som var entreprenörer där innan det var så att säga coolt, de var i USA och såg att ja men shit, folk löser problem på ett annat sätt och alla är inte samma. Och tog med sig det och importerade det liksom, till Sverige. Så att nu är det ju en mer global värld vi lever i, så att vi får ju influenser från alla håll och det blir lite enklare att men det är också, ta in och så. Men USA har ju också blivit mer individualistiskt. Det här är ju
1900-talets liksom, rörelse mot att vi byter ner alla kollektiva strukturer. Vi bryter ner familjeenheten, vi bryter ner kyrkan, vi bryter ner det civilsamhälle som håller oss samman. Och nu är alla ensamma och ska ut och shoppa sin egen identitet. För att identitet är inte någonting du får från familjen, det är inte någonting du får från kyrkan eller staden du tillhör. Eller så här. Utan alla måste ut och ska hitta sig själva. Ja. Och det är USA för jättemycket pionjärer. Men också Sverige har alltid varit på något sätt ett hyperindividualistiskt land, men vi har gjort det på ett annat sätt. Och det är på grund av att vi på ett helt annat sätt än USA mycket snabbare bröt ner just familjeenheten och kyrkan. Så att den svenska individualismen är din individualism i relation till staten. Hur menar du bryta ner familjeenheten? Så att vi var mycket snabbare än USA med att säga att familjen inte är viktig. Att, du ser en ring på ditt finger, du är gift. Jag är gift, ja precis. Du har barn? Ja. Hur många barn? 2, 3 och 5. Okay. Men bara om man tar strukturella förändringar som att vi mycket tidigare gjorde det mer acceptabelt att skilja sig. Eller gjorde det enklare för att leva som singel. Vi är ju ett av få länder i världen som har särbeskattning. Det betyder att, alltså att om du är gift så beskattas du fortfarande separat. Om en tjänar mycket pengar och en tjänar lite pengar så tjänar den som tjänar mycket pengar beskattas mycket på sina pengar och den som tjänar lite pengar beskattas lite på sina pengar. Medan i USA så har du ju att du beskattas som en familj. Det är familjen som är enheten som har en relation till staten. Det är inte individen som har en relation som har den primära relationen till staten ur skattemässigt. Apropå datastrukturer så känns det ju som att USA har legat efter Sverige gällande att ha koll på data över befolkningen och sådana saker också. Så det kan ju vara ett sätt för dem att förenkla. Precis, absolut. Så, så då har det, och så har det kyrkan som är så otroligt viktig och fortfarande är idag i USA och som vi i Sverige, den har tagit. Vi har vår mysiga svenska liksom, lokala kyrka på något sätt. Det gör ju att så här, och vi har ju byggt en typ av individualism som är att på grund av att du har sjukvård och skola gratis och du alltid har den tryggheten så kan vi i ännu större grad säga så om du inte mår bra så är det ditt jävla fel. Visst? Och det säger man i USA också, men där är det så här väldigt stora strukturella problem där. Men i Sverige, i och med att folk har fått så mycket gratis, så är det så här, man kan nästan ännu mer säga, ja men då är det ditt fel. Och det gör ju individualismen på ett sätt ännu hårdare här. Så det är bara olika aspekter av den här idén om människan som en ensam ö. Ja, och det kommer ju bli mer så. Ja, om inte AI kommer att hjälpa oss där då? Blir det mer så? Eller vad är dina iakttagelser? Ja, alltså så här, jag tror att det finns ett slut på det. Jag tror att det måste finnas ett slut på det. Men då blir det mer en återgång, en reaktion? Eller en syntes. Vad är de nya kollektiven? Vad är den nya tillhörigheten? Och nya sätt att bygga familj på som vi börjar leka med men som fortfarande är för smittat av individualismens fear of commitment liksom. Men just nu är det väl digitala grupperingar egentligen? Ja, på ett sätt. Precis. Så digitala grupperingar, och då har vi det här, så de nya kollektiven, de skapas icke-fysiskt, vilket betyder att du kan icke-geografiskt. Icke-geografiskt, precis. Så du kan ha folk som bor i samma bostadsrätt som bostadsrättsförening som har fundamentalt olika världsbild. Ja. För att de och identiteter och nästan liksom nationstillhörighet. Nationstillhörighet. Om man nu ska använda nation som ett geografiskt begrepp. Men det kanske digitala nationer finns det ju. Och det där är ju inte hållbart. Nej. Det är ju inte hållbart. Vi kan inte bygga ett samhälle där vi mer och mer blir främlingar för de som faktiskt bor i dörren bredvid. Det kommer ta slut på något sätt.
Förhoppningsvis inte på ett inte för våldsamt sätt. Men det är ju så här. Det är ju en del av det kapitalistiska maskineriet idag är ju den här affärsmodellen som går ut på att sälja människors beteendeförändring. Alltså att du betalar mig för att få någon annan att göra någonting. Köpa din grej till exempel. Det är Facebooks grundläggande affärsidé. Du betalar mig för att någon annan ska ändra sitt beteende. Så människors beteenden är till salu. Och vi använder de främsta superdatorerna i världen till beteendemanipulation. Med en affärsmodell där att beteende eller åsiktsförändring bara är en fråga om högstbjudande. Vem betalar mest för att du ska tycka om det här varumärket istället för det här varumärket? Och visst, det finns skill bakom det också. Men även skill går ju till... Men nu är ju allting algoritm och AI-styrt. Dessutom, vilket gör att det finns en otrolig hävstång i att kunna manipulera oss som vi inte ens kan förstå. Men det är ju liksom linjerat med... Once governments and corporations can hack you, they cannot only change your opinions, but they can manipulate your feelings. And to do that, they do not need to know you perfectly. That's impossible. They only need to know you a little bit more than you know yourself. Exakt. And that's not difficult because most people don't know themselves very well. Yuval Noah Harari. Så vi har byggt egentligen ganska fåtal superdatorer. Siren servers som Gerard Liner kallar dem. De här komplexa nätverken som utifrån kan ses ut som nätverk men som agerar som en enhet. Där ingen styr. Det är ingen som styr Facebook. Facebook men det som jag tänkte komma agerar på, ju bara efter marknadsbehov. Liksom. Apropå samhällsutvecklingen. Alltså det är ju liksom samhällets KPI:er på något sätt som uppmuntrar och möjliggör det här. Kan man väl säga. Ja, och vi har ju bara ett KPI och det är avkastning på kapital. Exakt. Det är det enda och nu sitter vi som entreprenörer och man sitter ju alltid i den moraliska liksom rävsaxen att vi är ju en del av, som du sa, den här strukturen. Sen kommer vi ifrån liksom en klassisk kanske svensk bakgrund med en förståelse för kollektivet och jada och det där. Och sen så möts vi med den här nya världen där liksom vad säger man, alla mot en i princip. Liksom. Men i slutändan så här, om ditt aktievärde går ner när du gör något snällt så det finns undantag när du kommer göra snälla saker. Men och samtidigt kan du inte riktigt beskylla de som inte gör snälla saker. För att det är bestämt att det är det du får betalt för. Jag tänker på, apropå också algoritmen och hur det påverkar folks beteenden. Så i min observation, rätt eller fel, men att många av de här som har en väldigt stor publik blir så inne i sin egen lilla bubbla att de hjärntvättar sig själva till vad de får för reaktioner för. Ja, absolut. Vilket gör att de blir mer och mer liksom, extrema i sin egen... Ja, absolut. Ja. Så det här har ingenting att göra med... och det är ju attention och kopien. Men det här har ingenting att göra med enskilda individer som gör onda saker. Det är inte så här, men den här dåliga poddaren som säger massa saker som inte stämmer eller som är konspiratoriska. Det är så här, det är ju bara en effekt av systemet som ger... Alltså vi har spenderat 10 år, 15 år på plattformar som ger oss positiv feedback varje gång vi går in i konflikt. På skala
med några miljarder människor som är inkopplade i det här, så gör det skillnad. Och då tar du liksom, så du har dels sociala medier, liksom Facebook, som har byggt den typen av Skinner-box, liksom reinforcement-mekanism. Sen till det så har du då det gamla medielandskapet, som någonstans runt 15 år sedan bestämde sig för att det viktiga är inte att ha en publik, det viktiga är att ha trafik. För det är det vi tjänar pengar på. Exakt. Så du tog ett ganska schysst fungerande journalistiskt landskap som vi hade framförallt i Sverige. Och så att det vi kommer att optimera för är klicks. Medieinstitution efter medieinstitution gick med på det här tåget. Där du skriver det som ger dig SEO, det som ger dig klicks. Och med idén om att så länge vi har trafik så kommer vi tjäna pengar. Men det var ju klassisk media som uppfann clickbait i princip. Eller så gjorde Google det. Alltså Google skapade ju marknadsplatsen för SEO. Och sen så valde resten att säga, vi åker med på det tåget. Vi är inte villiga att ta risken att inte vara högst upp på Google. Så vi kommer ändra vårt nyhetsutbud för att synas längst upp på Google. Så liksom när Game of Thrones var störst, så det första morgonen därpå efter varje Game of Thrones-avsnitt hade sänts, så googlade folk Game of Thrones. Så då var alla tidningar i världen tvungna att skriva en artikel om Game of Thrones den morgonen för att hamna uppe i och få att folk skulle komma till deras nyhetssajt. Visst? Och nu så sen så började SEO funka sämre och sämre, och så plötsligt och då har de här mediahusen urlakat sina riktiga relationer med sina följare eller med sina subscribers, sin publik, sina fans, folk som faktiskt tyckte om en produkt. Och dessutom då skapat en kultur bland journalister om att det är det här sättet som man hänger på Twitter, hakar på en ny grej på Twitter så fort som möjligt. Så det är också det att journalistiken började styras av Twitter runt 10-talet. Så att det som skrivs om i media är det som pratades om på Twitter 2 timmar tidigare. Och Twitter var journalisterna och politikernas sociala medier som sen gav effekter på. Vilket betyder att igen, så där var en algoritm som ändrade nyhetsflödet. Så kombinationen av vilka nyheter som skrevs om och sättet det skrevs om. Du tog det på Twitter, innehållet, och du skrev det på ett sätt så att det skulle ranka på Google. Men hur kan vi ta med oss det här in i framtiden och göra något vettigt av det då? För nästkommande generationer? Så att det här är så många saker i ett. Så dels så tror jag att det finns väldigt mycket kompetent folk inom media som förstår vilka misstag som gjordes. Jag tror att den analysen som jag precis drog här är folk på Schibsted, på Bonnier. Så folk är medvetna om. Jag tror de flesta är medvetna om att media har förändrats. Ja, och inte till det bättre. Nej. Och om vi tittar på yngre människor, de läser ju inte någon av de här klassiska publikationerna eller liksom mer ansvarstagande redaktionella pisarna heller. Utan det är ju nyheter via Instagram som gäller. Liksom. Ja, men precis. Eller TikTok. Ja. Liksom, sådär. Och jag tror att det finns någon sån här... Det finns en trötthet som kommer av att bli matad skräpmat för länge. Och den som hittar de nya sätten att då bygga nya kollektiv. De som säger att men fasen, jag vill prenumerera på DN igen. Men för nu ligger ju liksom ansvaret också där på individnivå att konsumera den typen av media som är konstruktiv eller som är kritisk. Precis. Och det är ju en kapprustning där gällande så att säga algoritmstyrda narrativ. Precis. Och där har du då utmaningen då att om vi samtidigt tror att individen ska göra de här förändringarna.
Ja, men det kommer inte ske. Eller vi kommer försöka. Det kommer, en del av oss det kommer ske, men det kräver att vi utvecklar individerna. Det kräver också, enligt min bedömning, att vi går ihop gemensamt istället för att, så att säga, divide and conquer som det är lite grann nu. Och beslutar lite grann mer kring vilka kopior är det som bör gälla i ett samhälle där vi inte har kontroll över vår egen upplevelse eller vad vi blir matade. Eller hur? Och det gäller ju både kost och sociala medier. Så du är kommunist allting. Alltså? Ja, det kan man väl säga. Ja. Entreprenörskommunist. Nej, men så här, nej, men inte riktigt så. Ja, men däremot så kan man ju tänka sig att man diskuterar fram någonting som är bra för kollektivet på ett sätt. Du måste ju ändra incitamentstrukturerna. Och de är ju designade av lag. Ja. Så det är ju lag som sätter vad är det som man får betalt för i samhället. Det här liksom påhittet på liksom extrema högerkanten att skattestöld. Så bara, nej. Alla företag tjänar pengar som en del av ett system. Du anställer folk som åker kollektivtrafik till jobbet. Du anställer folk som har som du inte behöver betala för deras sjukvård för att det är staten. Du anställer folk som har gått utbildningar som betalas av skattepengar. Så att du existerar i ett system och vi funderar på okej, men vad är bästa sättet att ta betalt för att det här systemet som du är en del av existerar liksom. Så sen kan man säga så här, det känns ju jobbigt när den här, men nu får du betala för det här som du har nyttjat under en viss tid och det är svårt att bedöma, men jag nyttjade ju inte så mycket, jag hade inte så många anställda så att vi behöver nå ett nytt skattesystem, för skattesystemet är byggt runt att vi beskattar arbete, vilket är en jättekonstig idé. Om vi samtidigt hävdar att vi vill skapa fler jobb, då ska man inte sänka skatten på det som man vill ha mer av. Så då behöver vi, men då måste vi... Och det är vissa stater i USA där du har absolut ingen skatt på anställda överhuvudtaget. Som Florida, Delaware. Ja, men precis. Men då är frågan, vad tar du de pengarna istället? Florida går ju i konkurs varje år och blir subventionerat av resten av USA för att de har så jävla många pensionärer. Och har inte råd att betala för det. Så har ingen faktagranskare på det. Men så Florida är ju en av dem. Men de tjänar ju mycket på turism. De tjänar på turism, men de tjänar också på... har tjänat, jag vet inte senaste åren, men liksom, de har tjänat mycket på det här mellanstatliga subventionssystemet där vissa Robin Hood-system. Ja, som man har då. Så det är intressant att Florida som så här, har varit ett land eller en stat som mycket propagerar för det och har gjort det länge, även när det var mer demokratiskt så var det ett låg skatte. Är också en stat som står högt upp på att men det brukar ju vara Kalifornien, de betalar hög skatt i Kalifornien för att så att men just det här corporate bailout och hela de där grejerna som vi inte kanske behöver gå in på, men det finns ju mycket sånt också liksom, att så fort det här företaget som hade så liksom höga marginaler, nu gick det dåligt för dem, bailout istället för bara de har misskött sig, rensa, klipp den grenen. Ja, och det är så här, fast om du har bailout så här, om det det går i konkurs, vad får det för konsekvenser för andra i form av, så här, där kanske det är ta bailouten av finanssystemet 2008 i USA. Liksom så där. De konsekvenserna det hade fått för vanliga människor att sätta en serie av banker och försäkringsbolag i konkurs är så destruktivt för så många människor som inte hade någonting att göra med att hamna i den situationen. Så då hade du behövt hitta ett sätt. Så konkursen är inte den rätta lösningen. Så hade du kunnat sätta fler människor i fängelse? Hade du kunnat, så här, incitamentsystemen, de här organisationerna byggde incitamentsystem där du fick bonus för att göra kortsiktigt bra affärer som var långsiktigt dåliga. Så det är massa privatpersoner som har cashat ut då lön. Skulle man då plocka tillbaka dem? Så här, det finns ingen lagtäckning för hur man skulle göra det. Så det är en jättesvår... När du väl har hamnat i situationen så är det så här... om igen hamnar vi de här så här, okej, men nu är vi lite pot committed. Vi har redan satsat så mycket pengar här som vi måste betala för det här, för konsekvenserna för att låta korthuset falla är svenska bostadsbubblan.
Ska du på riktigt låta den spricka? Och plötsligt säga att så här, ja men 2/3 av alla som bor i Stockholm äger nu en lägenhet som är värd mindre än lånet de har på den. När du startade din entreprenörsresa, vad var din vision och dina mål då? Jag tycker om att bygga grejer. Jag hade inga visioner och mål. Jag är en ganska dålig entreprenör genom mitt liv. För mitt problem är att jag tycker det är kul att göra saker innan jag vet om det fungerar. Så fort det börjar fungera och någon säger bra produkt, det där köper jag. Då vill jag göra något annat. Och så hade jag inte rätt team runt mig och rätt mentorer runt mig för att kunna kanske ta några av de idéerna och bygga vidare och hjälpa och se till att det blir bolag. Så att jag kunde få vara min hittepåiga person. Men så här, jag tycker om att hitta på nya grejer och testa om det fungerar. Pilla på världen och se vad som händer. Jag tänker bara liksom, apropå det mindsetet liksom och det du har lärt dig som entreprenör, om vi har några sådana personer, absolut, eftersom vi började resan där i samtalet, liksom, vad skulle du ge så här 20 år senare för liksom, tips till unga Gustav? Alltså jag kan liksom inte gå tillbaka och säga att jag skulle gjort något annorlunda. Nej. För jag behövde göra det för den jag var. Men det var din personliga utvecklingsresa. Ja, men precis. Och den hade jag turen att jag hade väldigt många verktyg. Och så att jag är väldigt stolt över de där stegen. Så jag har gjort misstag liksom. Jag är stolt över den resan jag har gjort. Men om vi vänder på den frågan då. För att du har ju nu under den här resan också utvecklat ett antal verktyg som gör att du har ett annat synsätt, eller hur? Så här, de råden jag skulle ge till mig själv nu, som är så här, typ, testa att ta en anställning. Bara för att se hur det är. Testa att skaffa dig en äldre mentor och faktiskt lyssna på dem lite grann. De råden skulle jag ju inte lyssnat på då. Alltså det hade inte följt i mig. Det var omöjligt för mig att göra de grejerna. Eller att försöka så här, men ja, okej. Det är snarare att jag fick de råden. Så här, ett råd som jag fick när jag var ung ganska många gånger är så här, men du behöver ha en struktur. Du behöver sätta mål. Du behöver ha långsiktiga mål. Vad är dina mål på 5 års sikt? Sätta upp delmål, bryta ner det till att göra uppgifter och sen så jobba mot de målen. Det är nog det absolut mest vanliga råd jag fick genom hela min tidiga entreprenörsgrej. Den här börja tänka långsiktigheten. Och jag kan nu 20 år senare säga, det funkar inte så för mig. Och det var ett dåligt råd till mig. Och det skapade mig väldigt mycket olycka. Okay. Att jag om och om igen satte upp mål som jag inte nådde upp till. Att jag inte kunde förmå mig själv att göra det som jag hade sagt att jag skulle göra. Och idag så gör jag inte så längre. Utan jag vaknar på morgonen och frågar mig själv, vad ska jag göra idag? Och det är sättet som... Så jag har strukturer, jag har olika typer av att göra listor. De finns där. Men jag behöver sätta lusten först. För det är det som drar mig in i mitt get shit done mode. Där jag plötsligt kan göra hur mycket som helst på en dag. Istället för att sätta, idag ska jag göra det här och bestämma det för mig själv. Och sen så bara stå och stånga huvudet i väggen en hel dag med en arbetsuppgift som jag inte vill göra. Men jag vill flika in där. Alltså, är det någonting som, alltså behöver man inte gå igenom den crunchiga perioden då, där man får den här obekväma livsstilen under en period för att kunna utveckla den undermedvetna muskeln som gör att du kan ta ansvar på lång sikt utan att ha det utskrivet. För att de allra flesta människorna kan inte tänka väldigt långsiktigt, skulle jag säga. Kanske en generalisering och taskigt, men...
kanske min vän Erik Torstensson som startade Strawbees. Han hade ett begrepp som jag tog till mig som var fuzzy goals. Fuzzy goals. Ja, lite suddiga mål. Luddiga. Så att ja, det har Riktning. jag fortfarande. Riktning. Och det är ett annat sätt att tänka på och fundera så här. Vilken riktning var jag på väg åt? Och den typen av långsiktighet har jag fortfarande med mig. Och men de här övningarna av att sätta mål som det sen ska finnas någon typ av förväntan att man ska nå upp till. Det beror på vem du är. Och det funkar inte för alla. Testa det. Absolut, testa det. Men med vetskapen om att det kanske inte är för dig. Och testa ett suddigt mål. Jag ska någon typ av riktning. Och på morgonen så ska jag känna den riktningen och tänka på det hållet. Och sen ska jag börja göra vad jag känner för. Men jag tror att det kommer lite för då är det uppenbart att så här, men om jag är sugen på att jag vill vara i en kontext där det är fler smarta människor runt mig. För det gör mig peppig och glad. Jag vill vara runt peppiga och smarta människor. Då när jag vaknar på morgonen och känner in den lusten till vad jag är, då är det ganska uppenbart att jag inte ska spela dataspel idag. Alltså så här, då kan jag liksom göra prioriteringar. Men jag gör inte prioriteringen för att så att göra-listan är den här. Den här morgonen har jag bestämt att jag ska kontakta 10 personer på min säljlista. Det funkar ju inte för att om du ska ringa den där säljlistan, du måste ju vara i ditt mode för att det ska ge någonting. Ja. Och ibland är man i det modet och då kan du ringa 100. Och ibland är du inte i det modet, du kan lika gärna vänta en vecka. Och jag har suttit där, jag har tvingat mig att ringa 100 och jag får 0 för att jag är inte den personen jag vill vara i de samtalen. Nej. Jag kan ju säga, jag är ju mer en marknadsperson än en säljperson egentligen. Så att under perioden när det har varit trögare på marknaden, vilket är delvis nu också, när man tvingas in i en säljroll, alltså det är inte där min passion ligger som entreprenör. Nu kommer jag på ett annat råd som är någon gång, det här är 2011, 2012. Så började jag jobba första gången med Nordic Choice. Clarion var det då. Och kvinnan som var head of passion, för hon jobbade först på Clarion Post i Göteborg och sen så blev hon head of passion i hela koncernen. Ulrika Rosén. Jag hade mitt första möte med henne. Och när jag gick därifrån så var jag bara så jävla lycklig och uppfylld. Och bestämde mig för att jag ska inte gå på möten med människor jag inte ser fram emot att träffa. Och så började jag ställa in säljmöten jag hade med folk jag inte tyckte om. Och var så här, men jag behöver inte din business. Jag behöver inte den här relationen för att få ut pengar. Jag vill välja människor jag tycker om. För det ger mig livsenergi. Och det gör att jag blir bättre på att sälja. Det gör att jag vaknar upp på morgonen och är mer pepp på att bygga mitt bolag och göra min grej. Så den grejen. Det hände där och det hade jag kunnat inse tidigare. Så här, släpp den där idén om att du ska kränga på skit på arslen. Bara strunta i dem. Du behöver inte deras pengar. Det finns tillräckligt mycket fantastiska människor som är sköna att hänga med, som har makt och pengar. Du behöver inte deala med arslen. Verkligen. Och det gör livet bättre. Och det blir bättre business. Och jag misstänker att du ibland har bortsett från de här reglerna för att det har behövts. Så då märker man ju det ett år senare. Att det här gick man ju på en nit alltså. Och det tar så mycket energi och liksom jag gjorde det så sent som förra året. Och har haft ett år med en affärsrelation i USA. Som jag säger, jag visste att det här var en dålig idé. Vad i helsike? Och så var det bara, the opportunity var så liksom, bara, tänk om det här och det här är en möjlighet för oss. Och bara så, ja, fast vi vet att det här är en idiot. Varför gör vi det här? Och det blev inte bra. Och det kostade massa energi och det har inte tjänat pengar.
självledarskap är ett hett begrepp hos många coacher just nu. Ja, men precis. Så det är väl lite det. Och där är väl... Och en del är det finns en överlapp om du tittar på vad som har legat i så här ledarskapsutbildningar började komma på 80-talet, 90-talet liksom, när man skickade med folk på ledarskapsutbildningar. Så är det som inser att okej, men det här behöver alla medarbetare idag. För att det räcker inte att bara cheferna vet hur man kommunicerar. Eller hur man blir bättre på att lyssna. Eller vad det nu är liksom. Men det finns också där... när man tittar på så här, företagsvärderingar. Så nu jag kan gräva fram den studien, men det finns en studie på så här, vad är effekten av medarbetarmotivation av att företaget har i relation till hur tydliga är företagsvärderingar. Så man frågar så här, vet du vad ditt företagsvärderingar är och hur korrelerar det då med din motivation på arbetsplatsen? Och det visar sig att det nästan inte korrelerar alls. Mm. Men om du ställer frågan, vad är dina egna värderingar? Så ser vi att ju tydligare som medarbetare känner sina egna värderingar, desto högre är motivationen på jobbet. Och då om du har båda två ihop så att du dels förstår vad ditt företag står för och vad du står för. Mm. Där är bästa kvadranten så att säga. Men det räcker inte bara att säga det här är vad vi tycker. För det spelar ingen roll vad vi tycker är viktigt om inte jag vet vad jag tycker är viktigt. Och det arbetet kan jag inte göra i kontexten arbetsplatsen. För det kan mycket mer vara så att du kommer fram till att du ska byta arbetsplats. Att du ska göra något annat i livet. Mm. Så här, och att säga, vad är viktigt för mig? Vad vill jag stå för? Vad vill jag slåss för? Hur kommer man fram till det då? Eller hur kom du fram till det? Eller har du alltid vetat? Jag har ju turen att jag alltid vetat. Så det är så svårt för mig att ge råd vad gäller personlig utveckling. För att en så stor del av det är att hitta sin egen riktning. Mm. Och den hade jag kan spola tillbaka bandet och se att jag har den när jag är 7-8 år. Liksom. Men är det samma mission du har varit på sedan dess? Nej. Det är samma mission. Jag har bara hittat bättre ord att beskriva det. Och vad är då detta? Det är att jag vill skapa möjligheter för människor att växa. Mm. Och jag gör det genom att vara nyfiken själv. Och genom att utmana. Och jag gör det genom att lead by example. Genom att föregå med gott exempel. Det är de verktygen jag har. Det är min nyfikenhet. Och det... Men hur, om vi bara backar tillbaka bandet där till 7-8 när du kände att du hade det redan där. Alltså vem var du i skolan i så fall och hur uttryckte sig det här på den tiden? Ett av de första tecknen så här. Ta när jag är 10 då. När jag startar rollspelsförening. Och där är det i stunden så är det ju jag vill spela rollspel. Mutant. Så här. Drakar och demoner. Ja. Jag vill spela rollspel. Och det här är ett sätt för mig att göra det. Men jag har aldrig startat grejer som har inte haft en social komponent i kärnan. Jag vill ju inte sitta och göra grejerna själv. Jag ville ju få med mig folk som tyckte det här var kul. Och sen så tidigt när man är ung, när jag är ung så är det svårare för mig att se vad gör jag för min skull och vad gör jag för din skull. Och därför så kommer de här grejerna där jag kör över folk för jag tänker att alla tycker ju alla tycker det här är kul som jag. Och så kommer det ödmjukhet över tid. Men grundgrejen att skapa de här kontexterna där man ser där jag ser hur andra människor bara blänker till och bara älskar att vara där och wow vad häftigt det här var. Så här, det var det jag gjorde med rollspelsföreningen när jag var 10. Det var när jag arrangerade LAN-partyn när jag var liksom 16. Eller live-rollspel när jag var 17. Liksom, så här. Det är de... Och när jag startade entreprenörsjakten då, den här entreprenörskapstävlingen som det är flera år, som är då när jag är 25. Så är det är samma grej.
Jag vill skapa den här platsen där människor kan En form av växa. communitybyggande. Typ. Ja, och det är en plats, jag skapar de här platser där det finns mycket frihet för andra att leka. Det är inte jag skapar en fotbollsturnering där reglerna är satta. Jag skapar en rollspelsförening där det som bygger på det egna initiativet. Och det är samma sak i liksom LAN-partyt eller som är samma sak i entreprenörsjakten. Eller så att det där med samskapande. Får jag sätta en rubrik? Ja. Ostrukturerad mötesplats. Den ostrukturerade mötesplatsen. Ja. Kanske det. Eller grejen är att det är inte det är inte brist på struktur, det är en annan typ av struktur. Så jag har jobbat väldigt mycket med organisationsutveckling. Och då, hur bygger vi organisationer som leder sig själva? Och det är ju inte att det är en brist på struktur. Det är bara att du behöver en annan typ av struktur för att möjliggöra för eget initiativ, om eget beslutsfattande. För annars har du bara liksom kaotisk anarki och det är väldigt, väldigt nära där. Liksom. Du behöver stöttande strukturer. Du behöver saker du håller fast vid som det är så viktigt. Du behöver processer för beslutsfattande. Så det är inte att du inte har struktur. Det är inte anarki. Det är bara en annan typ. En mötesplats där strukturen stöttar det egna initiativet. Men då har du ju liksom en värdegrund eller värderingar inbyggda i den kontexten på något sätt. Precis. Och när man spelar Drakar och Demoner, det är inte så att så här, du kan inte plötsligt ta med dig en fotboll. Alltså, här finns det regler. Inom den här ramen så finns det kreativitet. Finns det initiativtagande. Du behöver ramar för att kunna vara kreativ. Det är det här liksom, men du ska bli vad du vill. Fast vad du vill är för stort. Vi mår bra av att ge oss själva och varandra ramar som vi agerar inom. För då när jag har liksom canvaset att måla på, då kan jag, och sen kan jag upptäcka, fast det här canvaset är för litet, jag får köpa ett nytt canvas att måla på liksom. Men vi mår bra av att sätta ramar för oss själva och varandra. Apropå entreprenörskontexten, kommer inte ihåg vem som sa det, men just det här att ha en så stor dröm att ditt teams eller dina anställdas drömmar får plats inne i den drömmen. Är det inte lite så? Ja, men absolut. På ett sätt. Alltså om man nu vill ha en långsiktighet också i det teamet som man vill utvecklas tillsammans med. Ja. Att ge dem de verktygen också, att kunna förverkliga sina egna drömmar inom kontexten av den. Absolut. Ja. Och där har det så här visat sig för mig att mitt mål om och om igen har varit processen. Alltså det är hur det känns att göra det här tillsammans som har varit grejen. Det är ju, alltså om du spelar rollspel och kör varje vecka 2 gånger i veckan i ett halvår, så är det ju inte monstret du dödade sista träffen som var poängen med rollspelet. Så här, det är och det är så här, det säger något om mig. Det är ju, man kan vara olika måldrivet, men det har tagit ett tag för mig att upptäcka att så här, men det är ju det här, att skapa den här platsen där vi kan drömma och leka och skapa. Som är... En helt obskyr koppling till det. Apropå Game of Thrones som du nämnde tidigare, som vi skulle inte hänvisa till. Men skitsamma. Men jag upplever det i många tv-serier, eller den typen av fordon av underhållning. Många tycker att Game of Thrones är jävla skit på grund av att de inte gillade sista säsongen eller sista avsnittet. Men allting upp till det var ju väldigt bra. Men jag tycker så här, men fan skitsamma. Jag kanske inte tyckte sista avsnittet var bra, men det spelar ingen roll. Det har inte förändrat den resan. Nej. Eller alla de här säsongerna tidigare. Samma med Lost, som många också tycker att nej, men det var jättekonstigt det där på slutet liksom. Om du kommer ihåg den. Ja, jag kommer ihåg. Medan liksom, jag såg om den här med min dotter och liksom, fan, den är ju sjukt bra. Speciellt om man vet hur de tänkte sista säsongen. För att det de försöker göra är ju lägga metalager på metalager.
Och inte dra en röd tråd utan behålla känslan av vad fan är det som pågår, som du fick i första, fast gånger sig självt med varje säsong. Så att du får samma upplevelse, men det blir mer och mer invecklat och obskyrt. Och sen lyckas de faktiskt sy ihop det på slutet. På ett sätt som är helt acceptabelt. Så att det är ett enormt snyggt bygge ändå. Men de allra flesta bara, fan det är ett sista, det är värdelöst. Jag kommer inte rekommendera den här tv-serien för den slutar dåligt. Ja. Jag vet inte vart jag ville komma med det. Men jag tycker apropå det du sa. Ja men, precis. Sen så rollspelet och liveandet därefter var också en så här viktig källa för personlig utveckling för mig. För det är där du har spelat rollspel också? För min brorsa spelade du är gamer men inte just. Ja, men just så här fysiska kom jag riktigt aldrig in på riktigt faktiskt. Sen jag spelar mycket rollspel digitalt. Nej men för mig var det en så stor del var det att jag kunde testa att vara en annan version av mig. För det är inte så mycket att man testar att vara någon annan. Det är inte det man gör i ett live. Utan du testar att vara en annan version av dig själv. Du lyfter fram en del av din personlighet som du. Vad händer om jag gör en karikatyr av den här aspekten av mig? Och det är ju, om man gör antagandet att personlig utveckling inte handlar om att hitta sig själv utan att hitta på sig själv. Att det inte finns ett sant jag, det autentiska där bakom. Utan det är snarare att personlig utveckling är en kreativ process. Så är ju liveande, bland annat andra saker, en så otroligt kraftfullt verktyg. För du kan experimentera med nya sätt att vara på. Så att det kan vara studentlivet för en ung person också. Som kommer ut utan någon person med sig till en ny kontext. Precis. Och då under det studentlivet ta ett utbytesår. Och då plötsligt få möjligheten att göra om första dagen på universitetet igen och välja att bli en annan. Exakt, och ta inte med någon som du känner. Precis. I steg nummer 1. Var inte rädd för det. Så det där att hoppa in i en ny kontext och landa på ett blankt blad. Jag gjorde ju det. Jag drog till USA och började plugga i Chicago utan att känna någon. Och så här, jag blev en annan person där. Exakt. Som helt fick börja från scratch och testa. Okej, nu blev jag den här. Och sen ett år senare kommer du hem till Sverige. Jag var där 2,5. Jag fastnade där 2,5 år. Och kommer tillbaka och då bara, okej. De här grejerna som jag tyckte om glömde jag bort i mig själv medan jag var i Chicago. Medan de här grejerna har jag tagit med mig. Och sen kombinera de två verkligheterna till någon typ av... Och det där gör jag fortfarande. Att jag har fortfarande inte upptäckt alla sätt som jag skulle kunna vara på. Och genom att sätta mig själv i nya situationer, nya utmaningar, så upptäcker jag en till aspekt av att vara jag. Den här klassiska liksom, tankedelen att liksom, men du ligger på dödsbädden, vad var det du ångrar att du gjorde eller inte gjorde? Har du någon sån? Men jag ångrar ju ingenting. Men ångrar du något som, eller om vi tittar i framtiden då, för du är ju på en resa nu, det är inte så att ditt liv är slut nu, utan du har ju lika många år till, tänker man sig, kanske lite mer, om vi tar hand om oss. Vad ser du liksom, vad är din fortsatta resa, vad drömmer du om just nu? Har vi inte pratat om det här? Ja, det kanske vi har. Jag känner en riktning, och den riktningen är att fortsätta skapa platser där människor kan växa. Nu gör jag det i form av familj. Jag har en 3- och 5-åring som sagt. Så att det är ett äventyr att bygga familjen, men också bygga enheten runt familjen. Så här, relationen med grannarna, relationen med de närmaste vännerna som går in och ut genom vår dörr varje dag, som blir en del av mina barns vuxna värld, och hur jag skapar förutsättningar för människor att växa i den kontexten. Det är ju ett pysslande. Liksom.
Sen så det community utvecklande jag gjort i relation till Burning Man. Jag var ju på Burning Man för 15 år sedan första gången jag varit där. Har den funnits så länge? 9 gånger. 86 startade. Okej. Så att, ja, det fyller snart 40. Jaha, det var så. Det visste jag inte. Och de platserna som jag är med och skapar, har skapat och fortsätter skapa där, är också fortsätter vara, det är det jag vill fortsätta göra. Och sen så är jag ju konstnär idag. Och de rummen jag tillsammans med min fru då skapar för upplevelser. Fortsätter den här. Okej, men hur får jag människor att växa, att reflektera, att se nya aspekter av sig själva? Och det är det jag gör när jag föreläser, det är det när jag gör när jag skapar konst, det är det när jag gör när jag engagerar mig i Burning Man eller med min familj. Och det vill jag fortsätta göra. Och jag läste någon sån här quote från Amelia Adamo som sa jag hade varit en jättedålig ledare idag. Så här, bara ödmjukheten i att hon byggde sin värld på ett sätt där ett annat typ av ledarskap var acceptabelt, som inte är acceptabelt idag. Och det handlar inte bara om liksom personlig utveckling, det handlar om att förstå vilka system som funkar idag. Så man behöver det är inte, och det här är en del av digitaliseringen. Så här, digitaliseringen gör att vi kan ge människor mer ansvar. Att leda digitalt. Ja, men om vi tänker på digitaliseringen som en ökad bandbredd mellan alla människor alltså i ett samhälle. Just det. Så att det blir lättare för vem som helst att prata med vem som helst. Ja. Du behöver inte gå via chefen för att hitta till vem ska du prata i din organisation. Först måste du prata med chefen. Men vem ska jag prata med? Men det är på den avdelningen. Då måste du prata med den chefen där som säger vilka mer. Så du ska gå igenom en hierarkisk struktur för att prata med en annan del av organisationen. Men när du skapar digitala verktyg så att vem som helst kan prata med vem som helst när som helst i en organisation, då faller en del av syftet med det gamla ledarskapet. För vem som helst kan ta initiativ och prata med vem som helst. Den gamla hierarkiska strukturen. Ja, precis. Så och där målar vi upp nya strukturer. Ja, men jag tänkte apropå digitalt ledarskap, har du någon erfarenhet av det för och nackdel? För vi jobbar ju mycket remote. Och det gör väl de flesta bolagen just nu. Så, eller inte de flesta, men många. Så att du har alla organisationer är remote first. Är med så här. För i och med att du har börjat, om du har mail. Och mail, den skrivna ordet har en viss kraft. För att den går att spåra, den går liksom så här. Den som skriver protokollet på ett möte har ju en viss makt över vad som faktiskt bestämdes på mötet. Så här. Och så har det varit länge. Och vi har bara ökat det där. Och det gör att den digitala kommunikationen är den primära. Det är där vi kommer ha varit beslutsfattande, där vi kommer ha, sen så kan vi hoppa in i små fysiska grejer. Så. Men alla organisationer idag är digitala först. Jag vill bara minnas när jag dels när vi satt på kontor mycket, men också... Om du har en viss skala. Ja, du har en viss skala. Okay. Nej, jag bara menar så här när du är 5 anställda, 15 anställda, då går det fortfarande att jobba fysiskt. Oavsett om du är 5 eller 15 eller 50, när du jobbar remote så har du ju möjligheten att hoppa in i små grupper på ett annat sätt. Snarare än att jag sitter bredvid de här 2 personerna de här 2 åren. Och det är de jag kommer nära och har kommunikation med. Så att du har ju ett annat sätt att engagera hela teamet och alla kan få ett utbyte. Men det sätter ju också... Det är en strukturfråga. Det är en strukturfråga säkerligen. Men jag måste bara säga att det sätter ju också väldigt mycket mer emphasis on kultur i en organisation. För att folk ska kunna ta både ansvar men också sätta sig med vem som helst i den här grupperingen. Absolut. Och utan att det blir liksom fel eller toxiskt eller liksom det blir sånt som händer i grupper. Liksom. Ja, där har du där. Dilemmat med att vi inte känner våra... Vi skulle inte referera till... vi kan referera. Nej, men dilemmat med att vi inte känner våra grannar.
Så det är både ja och nej. Det betyder att vi kan knyta nya nätverk i organisationen. Men det betyder också att vi exponeras för människor i organisationen som tycker väldigt annorlunda från vad vi gör. Nu har du sagt lära känna våra grannar och jag gillar det konceptet. Kan vi ta med oss några visheter där liksom generellt sett ut i livet kring att lära känna våra grannar? För att nu lever vi, och det är ju sånt där som man upptäckte redan som ung, att folk, om man åker in till stan, alltså alla går i sin bubbla. Och nu mer än någonsin i sina egna hörlurar, i sin egen skärm. En sån grej jag brukar säga i slutet av mina föreläsningar är att lita på andra mer än de förtjänar. Att när du möter någon, om du säger jag litar på dig precis så mycket som du förtjänar, det är ju inte att lita på. Det är ju kalkylerad risk. Exakt. Att lita på någon är att ta ansvar för den lilla klumpen av osäkerhet i magen, där jag inte vet hur du kommer att agera. Jag inte vet om du vill mig väl eller om vi vill samma sak eller om du kommer leverera innan fredag. Och sen säger jag, ja, men jag väljer att lita på dig. Och det är det enda sättet som du kan bygga förtroende, tillit i en relation, i en organisation, i ett samhälle. Så att välja att lita på om och om igen. Och det betyder att du kommer bli sviken. Ju fler gånger du väljer att lita på någon, ju fler gånger kommer du bli besviken. Du kan välja att aldrig lita på någon. Du kommer aldrig bli besviken. Jättebra. Men så du kommer bli besviken. Men det är mekaniken av att om och om igen säga, men jag tänker lita på dig. Jag ger dig en lite större jacka att växa in i. Att få växa i mina ögon. Och det är det enda sättet som vi bygger förtroende. Och vi lever i ett av de länder i världen med högst tillit. Så om man tittar på tillitsstudier och så. Och det tycker jag känns. Det känns av att vara här jämfört med att vara andra delar av världen. Tilliten till främlingen, tilliten till det okända. Och det tror jag är det bästa måttet som vi kan ha på samhällsstabilitet. Så länge vi fortsätter lita på främlingen. Och när jag har fest eller när vi åker på ett Burning Man-event och så här, men den där personen kan du inte bjuda in. Det är klart vi kan. Jag har förtroende för att den här personen kan se det fantastiska i sättet som jag är också. Jag vill utmana mig själv i hur olika människor jag kan inkludera. Att hela tiden säga, men du och jag är väldigt olika. Men jag ser någonting. Att jag litar på att det finns någonting i dig som jag kan locka fram. Man kan alltid mötas någonstans. Ja, och det gör jag inte genom att förställa mig. Jag gör det genom att bara visa ännu mer av mig. Inte låtsas för att du ska tycka om mig, utan bara så här, visa all glädje och all kärlek jag har. Och lita på att du kommer hitta sätt att se det. För det finns, den glädjen och den kärleken finns i dig också. Vi kommer hitta ett sätt att spegla oss i det. Jag tror att som ledare också så är ju möjligheten och kapaciteten att delegera, det bygger ju på trust. Alltså som när du startar en entreprenörsresa, då har du alla hattar, du ska göra allting själv. Och du gör det på ett visst sätt. Och sen så kommer du att anställa folk, du kommer att ta in andra i ditt team. Delägare, partners, anställda. Som kommer att göra de här sakerna åt dig. Och de kommer inte göra på ditt sätt. Nej. Och det ska de inte göra heller. Men det är ju där, apropå ledstjärna, vision, riktning. Vi behöver gå i samma riktning, men vi behöver inte lösa sakerna på samma sätt. Så att det är ju en väldigt stark insikt, och det tror jag är en resa som man hamnar på oavsett liksom, på ett sätt. Och på ett sätt så är det där någonting jag alltid har gjort. Så det där är ett lätt råd för mig att ge, att hela tiden lita på folk. Det svåra är det i att hantera att, alltså, om jag litar på dig lite för mycket, vilket jag tenderar att göra, då kanske jag inte inser hur mycket
stöd du behöver från mig. Just det. Så inser jag att du också är svag och rädd eller rädd för att misslyckas. Mm. Och därför så projicerar jag en massa saker på dig som gör att när du sen inte är så fantastisk som jag hade projicerat på det, då blir jag arg på dig. Liksom. Du gjorde ju inte som det här levererade du inte, det här var inte bra. Du levde inte upp till mina förväntningar. Så att blir det lite då. jag har ju haft den patologin att jag litar på människor om och om igen och sen blir jag arg när det inte blir som jag tänkt mig. Just det. Och som tur är så har det inte lett till att jag stängt in mig och sagt att fasen, folk går inte att lita på. Utan jag har fortsatt göra det. Och sen så istället jobba med min förmåga att hantera det faktum att alla är inte som jag vill alltid. Ja, men hur hanterar man ju det? För att det liksom, trustet kan ju sätta en i fel... Alltså det kan ju bli fel resultat. Ja. Och rent ekonomiskt så behöver man ju också kunna gå runt. Ja, absolut. Men då är det, vad behöver jag? Att alltid gå tillbaka till mig. Hur kan jag? Det är mitt fel när någon annan misslyckas. Inte så här, det är ditt fel, du är dålig. Så bara, men vad kan jag? För det viktigaste jag kan ta ansvar för är jag själv. Det är så svårt att säga till någon annan hur de skulle agera. Hur kan jag skapa bättre förutsättningar för att du ska kunna bli ditt bästa jag? Just och det måste jag ta. Det är så här, hela tiden ett högre metaperspektiv. Så här, vad är det större perspektivet? Vad är systemet? Vad är kontexten som gör att det här händer? Och hur kan jag ta ansvar på det större plan? Det är ledarskap. Om någonting, oavsett var du är i en nivå. Så här, att kunna kliva tillbaka och se situationen som uppstår ur ett mer utzoomat perspektiv. Och sen välja att agera för att skapa bättre förutsättningar för den här kontexten. Just det. Och att hela tiden göra det när det blir en personlig konflikt, när vi har misslyckats att uppnå ett mål, där, så här, eller där det är någon som har en jävla idiot och har slagit någon annan. Alltså även i de värsta av situationer. Att hela tiden bara kliva tillbaka. Okej, men vad är... Så här, det är inte du som är... vi ska inte införa livstidsfängelse för 16-åringar gängkriminella. Så här, för det är så naivt att tänka att det var han som var ond. Så perspektivet, så här, vad är det för kontext som gör att det här uppstår och hur kan vi på ett större plan agera för att skapa bättre förutsättningar för att se till att det här inte händer än att bara titta på det. Grejen. Det är mer proaktivt än reaktivt. Förebyggande åtgärder. Förebyggande åtgärder och liksom metaperspektiv. Zooma ut, vad är kontexten? Vad är de faktorerna som påverkar som gör att vi hamnar här? Apropå gängbrottslingen. Ja, hur löser vi det? den situationen vi är i idag i Sverige. Men alltså, om vi har byggt ett samhälle där det ses som ett schysst alternativ att komma någonstans i livet. Då kanske vi inte varit så bra på att visa de andra vägarna. Vi var på ett mansläger, du och jag. Ja. Du som... Mankind Project. Du som tidigare upplyst man då, om man så vill. Och jag då som noob-man som du skulle guida igenom den här processen på ett sätt. Ja, jag var deltagare 2019. Jag gjorde det alltså bara typ 2 månader innan jag fick mitt första barn. Och bara så här, men nu ska jag göra någonting för att förbereda mig för att vara pappa. Så då åkte jag på det här. Det är fantastiskt. Så här, bara för att ge till lyssnarna lite kontext. Det är ju så här. Det är 30 deltagare, 35 deltagare. Det är 60 man i personalen. Så det är nästan 2 personal per deltagare. Så det är sån bizarrt vält hållet. Liksom. Och det är 48 timmar av en resa som man som deltagare får gå igenom då. En initiering för att bli vuxen man. Och det hålls även i ideell organisation som finns över hela världen. Så ingen av de här 60-50
personalen får betalt, utan man betalar till och med sitt eget uppehälle för att kunna vara med. Så det är helt liksom en ideell förening som ligger bakom det. Och det har 80 000 man som initierats nu. Sen då slutet av 80-talet när det startade. Och det är alltså en av de bästa platserna jag hittat. Jag har ett par sådana platser där jag kan hitta och gå och gräva. Men otrolig plats för att möta sig själv. Just det. Och våga ställa sig själv till svars för konsekvenserna av mina handlingar. Utan att göra mig till offer. Men så här, se att mitt liv är en konsekvens av mina handlingar. Men jag är inte dålig. Jag kan ta ansvar. Jag duger som jag är. När du gick igenom den här initieringsriten, förändrade det din syn på världen eller på manlighet på något sätt? Den har ökat längden mellan upplevelse och reaktion. Eftertänksamhet. Den här lilla pausen där jag kan välja hur jag ska agera. Någonting händer, jag kan känna det och jag kan välja vad jag vill agera. Och det där är någonting som alla kämpar med hela sitt liv. Att öka den pausen. Att inte vara reaktiv direkt på inputen liksom, som ett djur. Och det är det som Mankind och som den mansgrupp av Mankind-deltagare som jag har varit med i sedan dess har gjort för mig. Så här, bara öka min förmåga att ta ansvar för mina egna känslor så att jag inte reagerar i affekt. Känner du att du kom närmare dina egna känslor när du gick den här upplevelsen? Det är sättet som man gör det. Det är sättet som jag gör det. Genom att få känna känslan. Genom att bli bättre på... Jag ser lite som att spela på ett instrument. Alltså att kunna spela fler genrer. Att spela fler toner. Att ha ett större vokabulär i sitt emotionella uttrycksmedel. Genom att ha det så kan jag vara mer närvarande. Apropå know your neighbor eller liksom skapa relationer och så vidare. Känner du att den närheten till känslor har påverkat din relation med din fru? Ja, med min fru? Ja, absolut. Absolut. På vilket sätt? Jag är bättre på att lyssna. Jag är bättre på att se hennes känslor. Alltså, ju bättre jag blir på att känna en känsla, desto bättre blir jag ju på att uppmärksamma den känslan i någon annan. Alltså, som så här, du kan inte ha en åsikt om vad som är bra mat om du inte har smakat på en del mat och upplevt en del mat eller lagat mat själv. Och så här, det är genom att vi tränar vår palett som vi också kan uppmärksamma. Men det här är det här och det här är det här. Det här smakar så här och det här smakar så här. Och när jag övar mig på att känna olika känslor och faktiskt tillåta mig själv att ha dem, så blir det lättare för mig. Ja, men nu ser jag ju den i dig. Den där känslan som jag inte sett förut i dig. Eftersom jag har bekantat mig med den, lärt mig känna den smaken, så kan jag också se den i dig. Och det blir lättare att möta. Alltså, jag tänker också som förälder till små barn. Känner du att du kommer närmare liksom barnens känslor på ett sätt? Precis. Jag älskar att få vara närvarande i deras känslor. Så för det gör ju mig lyckligare när de är glada. Det gör mig ledsnare när de är ledsna. Och att jag kan få vara med i det och hålla mig. Så här, om jag vill att du ska göra någonting och du är ledsen för att du inte vill göra det,
då ska ju min reaktion vara att gå in i sorg och känna den med dig, samtidigt som jag handlar på ett produktivt sätt för att komma ur situationen och lösa problemet. Om jag istället går in i ilska när du känner sorg, så blir det svårare för mig att möta dig och agera på ett produktivt sätt för att få dig att faktiskt ta på dig skorna. Eller vad det nu är jag ska göra. Så att genom att kunna relatera till känslor och ta in dem och vara med i det, åka med på din känsloresa, så kan jag möta dig där du är och hjälpa dig att bygga, ta stegen för att komma ut det. Jag säger inte att jag gör det här varje gång. Jag blir arg på dig när du är ledsen för att du inte vill ta på dina skor. Det händer i morse. Liksom. Men så här, genom att träna på mitt emotionella vokabulär blir det lättare för mig att sätta mig in i en situation där jag kan hjälpa dig ut ur hålet som du är i. Om du är arg, eller om du är ledsen, eller om du känner skam. Om jag kan komma ner i hålet med dig, så är det lättare att hjälpa dig att klättra upp, snarare än att jag ska stå där nere och säga, men vad fan, kom upp. Den där är svår, och det där försöker jag göra också, för att mina barn är äldre nu. 13 och 11, lite preteen och väldigt mycket, ja, man märker ju att det är mycket hormoner, och det är sura aminer och allt man gör är fel, och man är supernoob och så vidare, och du har ju något att se fram emot där. och som förälder försöka då hjälpa de unga att på något sätt, okej, det här är det du känner, du kan kontrollera det här, du är liksom, ja, den är svår, för det blir ju lätt det där, liksom, som du sa, att man står ovanför och tittar ner på något sätt. Bara den formuleringen, du kan kontrollera det här, att jag säger till dig, kontrollera dina känslor. Ja, jag försöker coacha med mina fel och brister och belysa detta i alla fall. Och där är dilemmat då, att om jag inte kan visa att jag kan känna den känslan du kan känna, och jag visar hur jag tar kontroll över den och tar steget ur den, då jag måste ju föregå med gott exempel, och ska jag föregå med gott exempel, då måste jag kunna kliva in i känslan och vara i den och visa hur man kommer ur den. Att bara säga, ja men fan, klättra upp ur hålet. Det där, ta kontroll över dina känslor. Bara, nej. Men det är ju det som är så svårt, och det är det som är den här kontexten av det här projektet också intressant, för att där är du ju på din lilla mini-personlighetsutvecklingsresa. Men sen att ta med sig det i coachingrollen, vilket är ju liksom, som förälder är det ju en ledarskapsfråga, och också i ett team. Att, skulle du säga att, jag menar, om det är någon som sitter och är väldigt, allting är bara skit. Alltså går man ner i den rollen då, eller i den känslan? För att man vill ju också visa på att, ja, men jag har känt det här också, så här gjorde jag. Ja. Men och den i den stunden, att bara frammana, vad sitter den känslan i kroppen, i dig? När jag känner precis den typen av desperation som du känner där, vad sitter det i mig? Och sen därifrån, att ha bara rört vid den i sig själv, säga okej, ja, men nu är vi här. Vad ska vi göra? Så att att bara gå via den och nudda vid den i mig själv, så att jag förstår i stunden vad det är vi pratar om. Det är inte en abstrakt grej för mig, den där känslan som du har. Det är något verkligt som jag känner i min kropp. Och därför, för vad du förmedlar då mellan raderna är att jag förstår. Är det att mötas i känslan? Ja. Och jag behöver inte gå in i och börja älta bara för att du ältar den. Men jag behöver känna den. Jag behöver nudda vid den. Ha den som avstamp i mitt möte med dig. För man vet ju, apropå loopar, alltså man vet ju hur lätt det är att komma in i ett destruktivt tankemönster. Och hur svårt det kan vara att ta sig ur det. På många olika plan, frustration eller ilska eller vad det nu må vara. Liksom. Så att man vill ju inte självmant gå ner där, kanske, om man inte har övat.
Okej, fair enough. Jag då? Jag förstår många att du med inte mig. vill det. Jag förstår att du inte vill det. Mm. Det är ganska vanligt. Att inte För där vilja känner det. man sig också att när man väl har kommit till när jag väl har kommit till den nivån, men okej, jag kan behärska mig själv och jag kan ta hand om de här upp och ner berg- och dalbanan i mitt känsloliv. Jag vet hur jag har de verktygen. Då vill man ju inte frivilligt Okej, hjälp mig Augusta. Så vad jag hör dig säga är att du vill inte gå dit för att du är rädd att fastna där också. Ja, absolut. Så kan Så det då vara. låter det ju som att du inte har verktygen för att ta dig... Alltså, True. för om du är helt trygg i att jag kan ta fram den där desperationen i mig själv och jag vet hur jag tar mig ur, då är det inget farligt. Då kan jag göra det där i stunden och... Till mitt försvar, vid frukostbordet, när man sitter eller när jag då ska sitta och försöka skapa vad är det som behöver uppnås idag? Och finna den här passionen för att göra det på ett konstruktivt sätt. Och samtidigt då gå ner i det hålet. Ja, det är möjligt att det funkar. Men det kan lätt rubba den... För ju bättre du blir på att spela det här instrumentet med dina känslor, desto snabbare kan du ju gå ner, röra vid det och ta dig tillbaka. Just det. Och genom att göra den incheckningen och nudda vid det och veta vad det är, så blir du mer medveten om vad det är som händer. Och det här att komma fram med en produktiv lösning om hur ska vi göra det här till en bra dag, det kommer du göra så mycket bättre om du bara kan komma in där och nudda det där. Så det är inget... Om du kan spela instrumentet så är det inget farligt att spela den där falska tonen. Ja, men det är ju det. Man vill ju gärna vara the bigger man på ett sätt. Du vill vara... Jag vill vara... the bigger man. Nej, men... Varför då? Du är inte the bigger man. Du är en helt vanlig jävla nisse. Ja, men tolka mig korrekt här. Liksom att om min fru är förbannad av kanske någonting som har hänt, men också kanske hormoniellt och någon har glömt en tröja här och så vidare och vi sitter och planerar dagen. Hjälper det att båda föräldrarna går in i den ilskan? Eller kan det inte finnas en fördel att det finns en balans där mellan, nu är den här föräldern sane, så att säga. Då går vi in lite djupare i det här. Ilska är som, precis som skratt, är känslor som ofta gömmer någonting. Alltså skratt kan vi använda för att skratta bort någonting som vi inte vill lyssna på, som vi inte tar på allvar. Ilska kan komma för att det är sorg eller skam eller skuld som ligger bakom. Så att när du ser ilskan, sure, den är ganska lätt att känna igen, den vet vi hur den ser ut. Ja. Det är ganska basic. Kan du se vilken känsla som ligger bakom? Och känna den och relatera och möta i känslan som ligger bakom. Så kan hon känna sig sedd. Då kan den här ilskan desarmeras. För att hon känner sig sedd i känslan av hjälplöshet som ligger bakom. Eller känslan av skuld eller skam för den delen ansvar hon har i att skapa situationen. Eller vad den är liksom. Så här, kan man mötas där och så bara, och den känner vi båda två. Att vi vill inte, ingen av oss vill ju vara här. Ja. För det är lätt det som blir precis som du säger, att när man går och ska vara den här, låt oss tänka logiskt, den manliga klassiska sättet att lösa problem. Att det blir snarare som du säger, det blir en klyfta emellan. Ja, för det är ju inte, det är ju en illusion att du löser ett problem. För problemet är ju känslan. Ja. Nej, men det som jag tror jag vill förmedla i en sån situation, det är så att säga, det här är inte ett så stort problem.
vi behöver inte fokusera på det just nu. Nej. För att det stjäl energi från det som vi behöver hantera. Ja. Och rent liksom matter of fact logiskt så kan det väl finnas någonting där. Men det hjälper kanske inte att disarm den situationen på ett effektivt sätt. Nej, för om problemet är inte att det ligger en tröja på golvet. Problemet är att när jag plockar upp den här tröjan igen så känner jag mig ensam. Mm. Så känner jag mig övergiven. Så känner jag mig inte sedd. Mm. Då är inte lösningen att plocka upp tröjan. Så himla rätt. Så himla rätt. Mm. Så det är så här, när vi ser att så här, det är känslan som är, det vi gör när vi leker familj är ju att vi bryr oss om varandras känslor. Ja. Så här, annars behöver vi inte ha familj. Då kan vi bara betala och ha anställda hemma som diskar åt oss och tar hand om våra barn. Och, alltså, varför ska vi skaffa barn? Eller om vi inte ska ha dem som arbetar i familjeföretaget. Men så här, vi gör ju det här för att vi älskar att vara människor tillsammans. Och det är en känslomässig resa och åtagande. Det är inte en praktiskt känslomässig. En praktiskt den mänskliga upplevelsen. Vi har inte gift oss för att det var praktiskt. Liksom. Men vi kommer ju komma dit någonstans när vi har de här autonoma robotarna som hanterar hushållssysslorna. Ja, precis. Med då antagandet att vi gör saker för att uppnå mål. Så här, jag kan uppskatta och klippa gräset. Det är ju klassiskt om man vill få en träningsrutin och fungera, då är det inte så här jag måste, utan det är så här, det här är egen tid. Ja. Som ett exempel. Och jag tror att jag har umgåtts en del i kretsar med alldeles för mycket pengar. Där vilket problem som helst kan betalas bort. Och vad jag... Är det första generationen eller andra generationens pengar i ett sånt scenario? Första, mest. Nyrikt folk. Ja, men precis. Och även så här andra generation, men då liksom amerikanska andra generation. Så här, det är en amerikansk bubbla mest. Men i alla fall, vad jag ser är de som mår bra i det har förmågan att värdesätta ganska mundana saker. Att inte använda sig av pengarna för att ta bort all friktion i vardagen. Och optimera efter någon form av produktivitetsgrej. Just det. Alltså några av de finaste miljardärerna jag har lärt känna, de tar hand om sina barn själva istället för att ha en heltidsnanny. Liksom. De lagar mat åt sina gäster själva och bygger relationen med sina gäster genom sin kärlek till matlagandet. Alltså så här, det är en så att de mest basic av mänskliga av mänskliga behov och av mänskliga sysslor. Att återta dem som sina. Som en del av det som bygger ditt liv. Som gör att det rum du är i känns som ditt rum. För du har städat det. Eller du har inrett det. Eller maten känns mer som din mat för att du faktiskt har lagat den. Alltså det finns så mycket där. Apropå just så här, affärsmässigskap, säger man så? Affärsmannaskap. Ja, men och hela så här, den kapitalistiska produktivitetsoptimeringen som letar sig in i hemmet. Ja, men så att frukostbordet blir en liksom growth hacking-övning. Ja, nej, men absolut. Och, men det jag ville komma till liksom som, om man kollar på, som vi var inne på YouTube, kolla på liksom så här
lyckas du som entreprenör? Alla de grejerna. Det är ju precis. precis som du säger, det är tidsmaximering, det är effektivisering, det är optimering. Så här, rent matematiskt, du tar 1 timme, 2 timmar per dag att laga mat. Outsourca det. Så då kan du jobba 2 timmar till. Att ta hand om barnen. Ofta så kommer ju de här råden också från de som inte har barn till att börja med. Och också så här, då ska du faktiskt lägga de där 2 timmarna på att ta hand om barnen. Ja. Och då kan jag köpa det kanske. Beroende på hur gamla de är. För vid en punkt så är det så här, fast du kanske ska laga maten tillsammans med barnen. Det är också en del att lära barn att vi tar en del av hushåll och så här. Och jag tycker inte det är någon principiell skam i att ta hjälp med att laga mat hemma eller ha en barnvakt. Jag tar in barnvakt eller ha någon som hjälper till att städa hemma. Så där. Men det är när du börjar se på frukostbordet, på familjelivet, på ditt sociala liv utifrån någon form av optimeringsrutin. Då hamnar du där du möter din fru och kommer med fast det optimala sättet att lösa den här situationen är det praktiska förhållningssättet. That's not why we're here. Nej, sant. Men det är ju den ständiga konflikten mellan så att säga den här optimering, för att det är ju så hela samhället ser ut på något sätt. Att det är så här, du ska få mer output för mindre input hela tiden. Och det är därför vi har ett inflationsmål på 2% också. För att om vi inte åtminstone är 2% mer effektiva varje år så förlorar vi pengar. Vi kan inte vara lika effektiva. Om vi ser inflation som en proxy för... Ja, men det är väl lite så ekonomin är strukturerad. Jag menar, om vi skulle ha samma output varje år, då skulle vi backa 2%. Alltså den måste öka. Det där är en väldigt lång vi behöver inte grotta ner oss där. nationalekonomisk analys som vi kan gå in i. Liksom. Men så här, det är en del av den tid vi lever i. Att allting ska optimeras för ett syfte som är i slutet av regnbågen, som är i slutet av rollspelet. Okej, nu rundar vi av lite grann. Jag tänker i kontext med det här. Balans. Känner du att det är det som, alltså ringar det in någonting eller är det feltänkt? Balans, som är den perfekta balansen mellan balans och obalans. Okej, det är ett nytt ord. Det är ett gammalt påhittsord från mina kompisar. Jag tänker, för det är många man pratar med så här, high performance entreprenörer, det är så här, det finns inget som balans, jag tror inte på balans. Nej, jag tror att du måste ha en relation till balans. Jag tror du måste ha en relation till, men jakten på balans är destruktiv i sig. Så att det är det här, om man tar det så här, balans är ett ord som är lite trygghetssökande. Att det finns något optimalt läge och där jag är säker och där jag inte behöver utsätta mig för det okända, där jag inte behöver vara stressad, sådär. Och jag kan hålla med. Så här, och det ska finnas, du ska ha delar av ditt liv som är i balans. Du ska ha sätt att kunna ta dig till balans när du känner att du behöver mer av det. Men du ska också utmana dig själv i att så här, men det här behöver jag göra för det här ifrågasätter någonting som jag har vant mig vid. Det här skapar lite mer kaos i mitt liv och jag väljer medvetet från den här punkten av trygghet kan jag välja att skapa mer kaos i mitt liv genom att göra den här grejen. Att gå utanför komfortzonen egentligen. Så att du kan, det är när du har det trygga, där du har tillgång till balans, som du också kan göra medvetna val att sätta dig själv i obalans. Så att och du behöver kunna pulsera mellan de här, så här stänga, öppna, att bli något kontra att vara någonting. Att prata om framtiden och nu ska vi ge oss ut och nu ska vi förändra saker och kunna kliva tillbaka och uppskatta stunden för vad den är och att det finns ingenting du behöver göra, allt du har redan allting här. Och vi behöver kunna göra både och. Du kan behöva göra både liksom, om man säger så här, Tony Robbins och Eckhart Tolle. Alltså ut och hitta någonting och jaga efter någonting eller skaka om eller chansa eller så här. Och
bara stanna i stunden. Vet att du inte behöver göra någonting. Du duger som du är. Och det finns ingenting som behöver ändras på. Fint. Tack Gustav Tada för att du kom hit. Tack.